Köpte ett golfset till Sixten och Matilda. Jag tänkte att de skulle göra mig ekonomiskt oberoende en vacker dag. Tyvärr så var ett fönster i vägen. Nu ska jag inte belasta dem, men det var faktiskt inte de som sköt in golfbollen i fönstret. Det var någon annan. Men då blir det ju en fönsterrenoveringsfilm också. Tjena, då har det blivit dags att reparera fönstret som gick sönder i sommar. Gick in en golfboll genom rutan här bakom. Och då har jag skaffat ny glasruta och allt som man behöver. Fönsterkitt och färg och sådana saker. Så vi bara sätta igång. Här inne står klubborna och skäms lite grann. Glaskross. Och lite provisorisk tejplagning. Vi börjar med att plocka bort fönstret. Så jag fixar en liten ställning här så att vi har något att jobba på. Det som gäller nu är att ta bort kittet. Ta bort glasrutan, alla skärvor. Sen ska vi skrapa fönstret, grundmåla, dit med ny fönsterruta, kitta om och sen färdigstryka 2 gånger. Så det är ganska många moment att utföra. Så det är bara att sätta igång. Kanske inte det roligaste att se på det här, men det kommer ta en stund att få loss där. Få rent alltihopa. Jag kör väl på. Jag tänkte att det ändå var dags att kitta om de här fönstren, men det verkar sitta rätt bra. Hur går det med golfen då, Sixten? Bra. Bra. Är det roligt? Ja. Ja. Vi kanske ska säga också att det var ju inte du som slog sönder rutan. Eller hur? Det var ju en annan släkting. Och det var faktiskt inte jag heller. Nej. Men det är en olyckshändelse som händer. Mm. Så att så alla vet att det var ju faktiskt inte du. Nej. Nej. Du är ju kung på att slå. Mm. Eller hur? Superroligt. Mm. Mm. Oj, bra. Ja, mina bollar slut. Ska vi fortsätta nu? Mm. Ja. Fönsterrutan sitter med en sån här nubb här som vi måste ta loss. De här nubben, de är till för ifall att kittet försvinner så ska inte fönstret. Kittet är det här trekantiga som sitter mellan glasrutan och karmen, eller fönsterbågen tror jag det heter. Kolla vad lite. Man behöver dammsuga lite mer. Vi ska dammsuga lite till. Så. Här var det en del glas kvar. Det får vi ta hand om. Kolla, torkade skalbaggar. Här ligger glaskross. Det här vill man inte ha i fötterna i gräsmattan. Rutan var svårare att få loss än jag trodde. Här är en aluminiumfals som rutan är instucken under, som också bildar det här fönsterbläcket. Vi får se om vi kan få ut den nu då.
Så. Då är huvuddelen av fönstret loss. Ska vi bara plocka glasskärvor och renskrapa. Om ni letar efter ett bra lim någon gång så behöver ni inte leta så länge. Gå in på färghandeln och köp shit. Det sitter shit hårt. Är ni med? Ett sånt här fönsterjobb tar ju lite tid, så att jag satte dit en plexiglasskiva för fönstret under tiden. Så att inte några katter hoppar in eller några tvättbjörnar eller något. Ja, katter kanske främst. Här borta har vi några glasrutan som är tillskuren efter rätt mått. Så vi ska lägga i fönsterbågen här. Och sen lägga på shit som en trekant. Då ska man väl egentligen ha någon shitkniv när man gör det här. För att stryka av shitet och få en trekantig vinkel. Jag tänkte att jag skulle köra med mina stålspacklar. Nu har jag letat som en galning efter mina stålspacklar. Hittar dem inte. Så jag hittar de här istället. Jag tror att man har haft dem till att man har skrapat fönster med. Eller skrapat färg eller någonting. Rört färg kanske. Kitta fönster. Det finns säkert massor med rätt och fel. Och jag har tejpat. Kanske man inte ska. Men jag tänker att det blir lättare då. När man har småbarn så älskar man ju inte kladd direkt, så att här är en prövning. Jag tycker det går ganska bra. Jag är nöjd. Så, nu är jag nöjd. Får det där torka, så målar vi en annan dag. Tanken var att jag skulle måla idag. Jag har grundstrykit fönstret som ska sitta här bakom mig. Men tanken var att jag skulle hänga upp det idag och måla första huvudstrykningen. Men nu hotar de om regn i prognosen. Jag vet inte, ser det så väldigt mörkt ut där borta på himlen. Så att jag tror att jag målar, men vi flyttar in istället. Se om det är okej med belysningar inne. Men det vi gjorde sist var att det har gått några dagar sedan sist. Eller veckor ska jag säga. Men nu är det i alla fall shitet torkat. Det blev väl sådär i alla fall. Bitvis är det ju riktigt bra. Sen har pekfingret kommit in lite i bilden. Man ska inte peta på det när det håller på att torka, då blir det så här. Det här är ett snabbtorkande shit och det är lite mer av liksom, se om jag får med, lite mer mjukt silikonaktigt än traditionellt shit som är mer som en kaka. Med lite färg på det här så kommer det bli toppen. Här har vi färgen, fönster och snickeri. Det är väl väl typ det vi ska göra. Ska
man måla en bit ut på glaset så att inte vattnet tränger in mellan glaset och kittet. Kan man säkert tejpa här eller någonting, men jag vet inte. Jag tror att det blir snyggare om det är lite känsla i den här kanten. Jag har alltid tyckt måleri är ganska tråkigt. Kladdar och... Det blir ju fint faktiskt. Min farfar var målare. Så det jag kan om måleri har nog egentligen min pappa lärt mig, tror jag. Och det jag hör i min skalle nu är att underarbetet är väldigt viktigt. Och det kanske är mina fula shit. Ja, vad heter det? Fogar. Det går liksom inte att måla över skrovlig kittning. Klart det går att måla över, men det blir inte bättre. Det blir inte mindre skrovligt. Penseln jag använder är lite snedfasad. Det tror jag det var den jag blev rekommenderad. Det är nog för att det ska vara lättare att få en rak kant ut på glaset. Kom ihåg när min pappa målade fönster när jag var liten, då var det runda penslar. Det kanske finns fortfarande också. Här uppe borde vi ha tyngdlagen emot oss lite grann just nu. Det finns en uppenbar risk att när man målar andra gången så kommer man måla ut på glaset ännu mer. Nu har Newtons tyngdlag fått det här att börja rinna. Fram med trasa. Damn you Newton! Det tar ju rätt lång tid att måla fönster eftersom att det är så många fram- och baksidor hela tiden. Det är roligt. Det är inte så tråkigt, men det tar tid. Min pappa är ju fantastisk och så, alltså, och han är ju jätteduktig på att måla och den typen av fix. Men något han inte har lyckats med, det är att förmedla att det här på något vis skulle vara roligt. Jag tycker mest att det tar lång tid. Det är inte jättetråkigt. Men det är så många moment. Och just fönster är väl kanske... Nej. På fönster är det ju liksom... Det är inte en sida. Det är ju in- och utsida och in- och utsida. Samtidigt kan man säga så här. Det var kanske var bra att den där bollen åkte igenom fönstret. Golfbollen alltså. För det är inte direkt så att jag hade satt igång med det här nu. Och man kan väl konstatera att det behövdes ju göras. Så vi får väl börja spela mer golf på andra fönster. Snyggaste fönstret i hela huset. Och lillstugan. Tror att det är dags att sätta igång med övriga fönster på huset. Nu har vi inte kommit åt att ta under fönster. Det står ju på en arbetsbänk här. Det hade varit lättare om man hade hängt upp fönstret på karmen. Men med tanke på hur vädret är ute så är det ganska skönt att stå inomhus. Sista bågen. Så känner jag att jag har stått och berättat lite tråkigt här, men det är ganska rogivande ändå. Idag har jag suttit på jobbet i en massa möten och Excel-kalkyler och PowerPoint-slides. Det är ganska skönt. Det är som att springa, löpträna. Man bearbetar. Så, då har vi strykit på första strykningen färdig färg på fönstret. Och
Det gjordes ju då inomhus på grund av att det skulle bli regn. Det kom några droppar, men ja, nu är det ju solsken. Skönt att komma ut i friska luften. Så, nu är det dags att sätta dit fönstret igen. Jag har bara hunnit stryka det en gång. Men det får duga. Det börjar bli höst och snart snö, så att det är dags att sätta dit det här på stugan. Tada! Klart! Då har det här huset fått lite kärlek. Ett fönster är fint, men det är rätt mycket kvar.